Okej, hallå och välkomna. Idag blev det tid till en lunchklubb med Öystein Rönne. Tjena Öystein. Tjena Håkan. Ja, det händer saker i den globala Ja, världen. det har jag gjort i och för sig ganska länge, men det går att accelerera nu verkar det som, och det blir värre och värre. Så att det är väldigt oroande saker som händer nu. Verkligen, jag ska försöka sätta det i ett sammanhang, va? Om vi backar bandet lite grann med det här med smutsig bomb som nu har pratats om, va? Och det är alltså någon form av sprängämne man inte konstruerar för att kunna spränga sönder så mycket, utan för att kunna sprida antingen radioaktivt material, kärnvapen, eller biologiskt material, eller kemiskt material som är förödande för biologiskt liv. Alltså man vill plocka bort människor, inte byggnader. Då bygger man en smutsig bomb. Och Rysslands utrikes eller försvarsminister, Försvarsministern. ja just det, vad han nu heter, han har ett konstigt namn. Ja, det är konstigt namn. Ja, han berättar ju då i ett samtal han har ringt runt till fyra, fem olika andra länder och sagt att när de gick in, det första de tog ryssarna när de inledde sin operation, det var ett flygfält i norra Ukraina. Och där hittade de en smutsig bomb, Ukraina tillverkad. Och nu har Zelenskyj gått ut och sagt att risken för att Ryssland använder en så kallad smutsig bomb är stor. Jag har sagt flera gånger, både internationellt och så vidare. Och då samtidigt så mobiliserar då NATO och USA främst då 100 000 soldater mobiliseras till Ukrainas närområde just nu. De här flyger helikoptrar runt Krimhalvön, Svarta havet med 101:a Airborne Division, alltså deras fallskärmsjägarelitförband. Och vad NATO behöver för att gå in i ett fullskaligt krig mot Ryssland via Ukraina, det är en false flag. Att placera en smutsig bomb någonstans och titta här, nu har vi orsak att invadera och föra krig mot Ryssland. Visst är Och det så. var ju då försvarsministern i Sovjet, han har ju förklarat det här för Frankrikes försvarsminister, för chefen för Pentagon, Wallis heter han, och Wallis, alltså. för Turkiets försvarsminister och Storbritanniens. Och Frankrike tror jag också. Ja, Frankrike, ja, men jag glömde det. Det är vad vi ser just nu spelas ut framför våra egna ögon. Och det här kommer inte från, jo, det var en artikel i Dagens Industri som lutade åt att det här är sant. Och en i Aftonbladet. I övrigt har vi fått den här informationen från militära källor utomlands och media utomlands. Det är så typiskt, alltså hur mycket krävs det för att en majoritet av svenska folket då trots allt ska vakna och fatta att ni är så jävla lurade utav mainstream media. Vi står inför risken väldigt nära nu. Jag skulle kunna tänka mig att det här ligger i paritet med den här så kallade Kubakrisen också. Ja, det Vi gör det. står väldigt nära ett tredje världskrig, men den här gången är det ofantligt mycket värre vapen än det var förra gången den här risken var uppenbart stor efter andra världskriget då. Men de skriver inte om det. Det är för att de är med. Alltså jag tror så här, va? Det här är planerat. Jag tror att det är till och med så att det här är planerat innan Ryssland invaderade eller gick in i Ukraina. Jag har börjat smaka på den tanken, och för mig känns det mer och mer naturligt att det faktiskt är så. Men Och alltså då det är är vi med, en. åtminstone planerat sedan 2012. Ja, just det, just det. För Ja, att på precis. 2014 så gjorde man ju en statskupp och Just det, tillsatte ja. Zelenskyj, va? I samband med att man annekterade Krim från rysk sida. Och det var där det började. Och sen har vi Nord Stream-sprängningen då som är liksom, det har ju Biden sagt rakt ut och flera andra i USAs administration. Vi stoppar de där gasledningarna för vi vill inte att Ryssland ska tjäna pengar på det här sättet. Sen, de här ekonomiska aspekterna finns det ju flera som då, som även vi gör, vi spekulerar ibland, va? Det måste man få göra. Men att det i själva verket handlar om att man vill göra Europa
i totalt kaos, bankrutt. Och det är för att rädda amerikanska dollarn. Jajamän. Själva verket liksom att det skulle ligga bakom, för att rasar den, och rasar ju fan en stor del av hela jävla USA. Mm. Och det är spekulation, visst va, men man måste ändå ställa sig frågan, för att i all sån här, man säger, undersökande analyser, vi har pratat om de här två viktigaste frågorna, va? Vem har kapacitet och vem har ett tillräckligt gott syfte, eller som har ett syfte som tvingar fram det hela. Och då blir följdfrågan där i sådana fall, vad är i sådana fall det syftet? Ja, så Mattias Anderssons video idag, den här döpte han, eller hade en grafik, cui bono. Vem står och tjänar på det här? Mm. Det är den relevantaste frågan man kan ställa. Vad är det? Och då vet man ju inte, eftersom man inte vet syftet då. Man måste ju först veta, alltså, okej, man kan börja i den änden, vem är det som ligger bakom och har att tjäna på, va? Men då måste man också veta vad det är för någonting de har att tjäna. Man kan inte hitta på någonting bara. Jag hänger kvar med min tes med det som början, att det här är, man har sagt till sig själv att nu ska vi sänka Ryssland och skapa New World Order. För Ryssland, det enda de vill, det är att få vara i fred. Och helst då och inte ha en förflyttning av NATOs gräns närmare sig själv, för det är ett hot, va? Och det så var det likadant med Kubakrisen och så vidare. Det är inget konstigt med det. Det är hur många experter, militära experter, som säger så här, det är rimligt det, va? Så man kan säga ur strategisk, militärstrategisk, försvarsstrategisk synpunkt, så kan man säga så här: om du sköter ditt så sköter jag mitt. Alltså, Ryssland, så sköter ert då, så sköter vi vårt. Men det nöjer sig inte NATO med. Nej. Och det är NATO som har lurat Europa, alltså NATO-länderna i Europa, så ytterst är det USA som har lurat oss in i det här jävla skiten, va. Och då kan man vända sig direkt då till Ulf, vet han, Kristersson. Vad fan gjorde du hos Stoltenberg det första du gjorde, va? Ja. Och ditt jävla snack om atombomber i Sverige. De har blivit så jävla antingen hotade. De kanske har fått planen för sig. Det var därför Magdalena Andersson samlade det här kabinettet då, strax innan valresultatet blev känt. Då. Myndighetspersoner och liknande. Va? Kan ju vara så att USA, det här är våran plan. Ja, den räknar med kanske har lagt fram den och sagt, men om inte ni är med på noterna, då kommer vi inte försvara er. Ja, då blir ni indragna kanske i ett jävla världskrig som inte är så kul. Men om vi får styra och ställa och flytta fram våra positioner in i Sverige, till och med atombomber, va, då kommer vi försvara Sverige med nämnda. Jag tror att det finns någon sorts substans i det. Och orsaken där man vill åt, va, det är då att Ryssland, de kallar det för ett imperialistisk nation, va, och den ska bort, va. Ja, men vad fan, New World Order, vad är det, va? Det är ju ett ännu större imperium. Det är ju hela jävla jorden. Ja. Så att det och det är likadant EU, va? Det är också imperialistiskt. Det är bara det att man river ju ner nationalstaterna. Och det är det de vill, globalisterna. De vill styra människor. Och de tänker nog att nu eller aldrig på något sätt. De har kanske de rätta resurserna, tekniken men jag hittar ingen annan orsak. Ja. Ryssland har inte varit ett hot mot de andra än Ukraina. Det finns en annan koppling, va, och det är följande. Om vi backar bandet lite till igen. USAs mest dekorerade marinsoldat under andra världskriget. Han skrev en bok, han är död sedan länge, men han skrev en bok som hette War is a Racket. Alltså, krig är en business. Och det stämmer. Och titta nu på, vem var generalsekreterare för NATO innan Stoltenberg? Jo, han hette Fog Rasmussen. Vad hände när han lämnade över stafettpinnen? Jo, han blev styrelseordförande i Baltiska Bank, PNB Bank. Han står nu åtalad för grov korruption och för penningtvätt och allt vad det är. Stoltenberg, som nu är nuvarande NATO-chef från Norge, han också, eller han var statsminister i Norge. Dansk, va?
Han ska ju bli chef för norska Riksbanken är det föreslaget när han avgår som NATO-chef. Men finns det någon koppling mellan pengar och krig kanske? Ja, nej, men det är en klyscha som många snackar om, va? Och pengar, liksom att det skulle ligga bakom allt. Och det här med follow the money, nej, men vad fan, är du naiv eller va? Alltså, det men visst fan handlar det om pengar att köpa de här. Jag brukar alltid säga det. Det är som antingen köpta eller också hotade. Det är de två grejerna, va? Ja, man kan köpa på olika sätt, va? Eller också hota man båda två, va? Jag hotar dig. Det här är våran plan. Nu hotar jag dig. Och gör inte du, följer du inte planen, då får du inte det där bankjobbet sen. Nej, precis, va? Eller också så, då kommer vi inte att försvara er. Fast vi har lovat att göra det efter andra världskriget. Trots att det inte är med NATO. Mm. Så att man vill åt Ryssland. Jag är ganska övertygad om det, va? Och vad har de för rätt till det? Vad för jävla rätt att säga att vi ska ha Ryssland och vi ska ha en världsnation, va? Så har de fortfarande flera kontinenter kvar, va? Men det här, det känns också som det är någon sorts jävla insomnade, rysskräckhatande militärer som inte har coola vippat än. Som tänker nog i min karriär, va? Nu ska vi nog fan äntligen inte slut sätta åt de där jävlarna eller någonting sånt där, va? Ryskräcken, va? Det är så jävla fånigt så att det finns inte på kartan. Men de har ju skapat en svensk befogad rädsla nu, anser jag, för att ett anfall av Ryssland. Det har inte funnits förut. Nej. Men nu har de verkligen skaffat sig det. Tack NATO och tack alla jävla politiker som tycker att det här är välkommet. Mm. Den andra skrämmande uppgiften som jag kom över och du också sett det, det är ju att Pentagon har sagt att de tror ju nu att de kan vinna kriget med hjälp av kärnvapen utan att utplåna mänskligheten. Det tror militärstrategerna från NATO nu på fullt allvar. Mm. De har förmodligen en massa underrättelsetjänster och så vidare som rapporterar sånt att det tyder på att vi skulle kunna nuka, alltså kärnvapenbomba Moskva och Ryssland utan att förstöra jordklotet. Alltså det tror de på fullt allvar. Det var ju enligt den här militära källan som jag fick tag på den där informationen. Ja. Mm. Så resonerar man. Och att man har satt 100 000 mobiliseringstrupper i närheten och flyger runt med de här fallskärmsjägarna redan nu. Mm, ja. Och vi har inte sett någon smutsig bomb, men det var ju som du sa, jag vet inte om vi var i inspelning då. Då kanske det kortet är överspelat, va? För nu är det ju känt att det finns planer på smutsig bomb, va? On false flag. Ja, exakt. Det finns en kille som är klok som fan, som har en kanal som, han heter ju Alex i förnamn då, jag kommer inte ihåg vad kanalen. Han är grekiskt efternamn fast han är amerikan. Ja, precis. Han är ju grek. Han är väl underrättad. Ja. Han hade oerhört, den videon är helt grym, alltså. Vi kanske ska lägga den tror jag han släppte idag då, va? Ja, för den släppte igår, varje dag, den 24. Va? Den kom den 24. Han är också bekymrad som den andra killen då, som jag la ut häromdagen, som också har en kanal, kommer inte ännu mindre ihåg vad han heter, Ken tror jag. Men skitsamma. Ja, men skitsamma. Den här Alex, han säger så här, han bollar fram och tillbaka under en halvtimme kan man säga, med olika varför och hur och vad händer då och så vidare. Så han är jävligt pessimistisk, men han har ändå då någon sorts optimism mot slutet, tycker jag. Och den förklarar han på det här viset, va? Ja, kanske ändå inte att de verkställer den här smutsiga bomben, därför att nu vet hela världen det. De kan inte säga så här, titta, där kommer, det var Ryssland, ryssen kommer, och alla de har dött där. Zelensky, han är ju en sån tvättäkta psykopat, och han har gjort sig känd tidigare genom de observationer och de kontakter som finns inifrån Ukraina. Mm. Han bangar ju inte för att skjuta ihjäl sitt eget folk och sen tejpa ryska flaggor på dem och säga att det var Ryssland. Så jag menar, han har inga duper, han är en psykopat. Han vill bara vinna det här, va? För att han kommer... Ja, så vill han ha 50 miljarder dollar till ifrån USA, han är utlovad, va? Ja. Det är det offentliga uppgifter att USA har gått ut och sagt att vi måste ju skicka 50 miljarder dollar till det ukrainska, till Kiev. Och vem sitter på kistan där? Jo, det är Zelensky själv. Han har ju nycklarna till bankkontot, va? Ja, precis. Det är ju
Det är många trådar och så alltså, vidare. Alltså det händelseutvecklingen nu, jag sitter nästan och betraktar, jag får ju nästan göra den här manövern, va? Ja, drömmer jag eller är det här på riktigt alltså? Ja. Och det är, och ingenting från regeringen, de är upptagna med att slicka röv i, och möta stolpar. Ja, så är det. Och, ja. Nu har ju världsledarna. Ja, förlåt. Ja, nu har ju världsledarna utom då Biden några till då chansen att sätta ner foten och säga va, nej, nu får du fan med vara nog va. Men de är köpt, de har egen vinning på det här, eller också de hotade. Varför gör de inte det? För varför gör inte Sverige det? Det är tvärtom. Ulf säger så här, vi ska ta hit kärnvapen i Sverige, vad fan? Det var ju inte många decennier sedan man pratade om icke-spridningsavtalet, va? Och aldrig i livet och kärnvapenfria zoner och liknande. Vad fan, vad är det som har hänt i skallen på människan? Sen var det någon sån här vänsterkrökare mediegubbe, eller det är de ju allihopa på vänstern, de är vänsterkrökare allihopa, som säger att men Ukraina kan inte göra en smutsbomb för de har ju ingen sån här kärnvapen. Nej, men de har väl ungefär 8 ryskbyggda kärnkraftverk, bland annat Tjernobyl. Ja, och den där var plutonium. Ja, just det. Det var en plutonium som avfallsprodukt, slaggprodukten. Men sen har de ju 20 stycken, hade i alla fall, biolaboratorium då, ja. Som Wallenberg tog väl hand om några av de forskarna, ja, till Sverige, va? Det är ju också säkert. De, ja. Så de biovapen har de, alltså då pratar man, som han sa, den här Alex på Cypern, Weapons of Mass Destruction, WMBD. Det är de tre, kemiska, biologiska och nukleära. Ja, och det har en tillgång till alla tre, hur mycket som helst, ja. Zelensky. Ja, de antyder också att det är underrättelsemän eller rättare sagt någon sorts militär expert från Storbritannien som sitter i knät och är i Ukraina nu. För att kanske hjälpa Ukraina med den här smutsiga bomben. Man ska bygga till en sån här. Ja, exakt. Ja. De har alla, jag såg det också. Dessutom så före detta chefen för MI6, han satt i en panel som någon skickade till mig. När en amerikan började berätta om hur det här ligger till, då blev han avbruten. Ja, just. Han fick inte tala om. Ja. Att han berättade hur liksom USA har varit den största. Det är ju i USA, det är ju en demokrati på något sätt i landet. Men de är den största livsfarliga krigshetsaren på jordklotet. Alltid varit. Mm. Det är bara att radda upp. Han började radda upp alla de här grejerna. Han beskyllde även Storbritannien för att vara imperialistiska krigsherrar. Ja. Och då blev han avbruten av före detta MI6-chefen som var moderator. Ja, de har ju större inflytande över vad som sker än vad man tror. Ja. De här alltså de här agencies det var någon som antydde att Bonnier-koncernen och framförallt Expressens redaktion, de är direkt underställda Must och Säpo med direktiv vad de får skriva och inte skriva. Ja, det så är det säkert, men det finns säkert en win-win-situation där. Ja. Vi vet ju inte, alltså, jag kan ju inte Bonniers hela historia, men de kom ju från Tyskland till Danmark från början och sen till Sverige, va? Mm. Och vad har de för lik i lasten från den generationen längre tillbaka, va? Är de också med i Illuminati och ena med tredje, va? Kanske ett helt annat syfte än att bara skola folk, va? Men nästan all skollitteratur i Sverige, va? Det är Bonnier som trycker det, som ser till att hur man tidigt kan indoktrinera barn, va? Det är så jävla äckligt, va? Och det är klart att de skulle kunna beordra Bonnier om inte Bonnier får någonting, ett ömsesidigt intresse av någonting speciellt som vi inte ska känna till, helt enkelt, va? Ja, men det är slutsats, jag måste också försöka vara lite positiv. Vi hoppas nu att i och med att det avslöjat den här, vi kan väl säga att den här false flag med en smutsig bomb, den är avslöjad. Den avslöjade jag precis. Ja, och det kan betyda då att vi kanske får en fredlig lösning på den där konflikten. Ja. Men det som oroar mig fortfarande, det är att det fortfarande handlar om så mycket pengar. Och dollarns överlevnad och så vidare, va. Mm. Men vi kanske kan se en lösning och vi får hoppas att de där amerikanska soldaterna tycker det var kul med en Europasemester och få åka hem igen. Ja, exakt. Va. Sen får man hoppas att de som ändå har gjort trevande försök med att skapa någon sorts fredlig överenskommelse, som Turkiet exempelvis, va,
Mm. Att de har en framgång, att de står på sig, va. Även Elon Musk har, eller Musk har ju, ja, försökt göra det. Ja, exakt. Så att det, då, ja, man vet ju inte om Musk, om det är också en false flag, va? Men Turkiet tror jag nog mer på i sådana fall. Mm. Och att det finns fler nationer i Europa. Det har ju varit stora demonstrationer nu mot NATO i Europa. Och det är heller ingenting som man får se särskilt mycket av överhuvudtaget på svensk television eller svensk media. Nej, det är viktigare att veta var den där Sir Väs som rymde från Skansen är någonstans. Just det. Det är big news på SVT. Ja. Precis, va? Snart kommer väl där, vad heter han nu, Jonas Wahlström med ett jävla orm som hänger i röven efter honom. Va? Vi har hittat honom, vi har hittat honom, så ramlar han kring och kollar dör så. Men det är kanske bättre att dö av ett ormbett än av en smutsig bomb, vad vet jag. Men ja, vi får se, vi hoppas att sprider det här nu, att alla fattar det och ställer era politiker mot väggen. Vad fan håller Sverige på med för någonting egentligen? Varför berättar de ingenting om det här mötet som Magdalena kallar ihop till alla? Det finns ingenting vad jag vet rapporterat. Varför har inte man redogjort för undersökningen av Nord Stream? Nej, det också. Och vad fan gjorde Ulf med Stoltenberg? Ja, vi ska förbereda vårt NATO-medlemskap. Men vad fan, lägg om nu. Snacka klarspråk alltså. Mm. Folk måste bli tuffa här, va? För att det här... Journalisterna måste ju lära sig att ställa kniviga frågor. Ja. De är medvårdsstrykande lakejer. Ja, men det beror ju på att de är rädda. Alla, de kan ställa rätta frågor, de får inte göra det. Nej. Kommer du ihåg det här svenska läkarupproret? De skrev en protestlista med 30 stycken vetenskapsmän och läkare, va? Och satt och emot den här så kallade pandemin som de kallade det för, va? Och då fick jag inte in det för att det var för många. Då drog de ner antalet underskrifter här till någon sån här tidning då i Sverige. Där de hade, nu får du fan vara nog eller någonting sånt där, va? Och förklara då varför vi inte behöver, ja, och ena med tre. Jag ska inte säga så mycket om det ligger på YouTube där. Då blir det medeltaget. Det går inte. Men då sa han så här, ja men okej, va. Men sen kom de tillbaka liksom dagen efter. Då hade de pratat med redaktionschefen. Nej, de fick inte publicera det. Nej. Alltså det är liksom, fast det är vetenskapsmän och det är massor av läkare, va? Så det visar ju hur jävla genomkorrupt det hela är. Och då vågar inte, de får inte skriva, även om det bara var en krönika, va? Eller men journalisterna får inte göra det. Nej. Då blir man med jobbet. Nej, men du får ju inte ens köpa en annons. Partiet Populisterna, vi vill ju köpa en annons i förvalet 2018. Vi blev nekade av Thomas Mattsson, chefredaktör på Expressen. Och knapptryckarna ville också köpa annonsplatser i diverse tidningar. Vi fick inte göra det. Vi fick inte betala för att säga att vi gillar direktdemokrati när det gäller knapptryck. Man vill ha svenska folket som slavar. Ja, det fortsätter som korrupt och galet som hälften kan vara nog. Men tack och lov finns det lunchklubben där det pratas om. Precis. Jag försöker i alla fall hålla näsan över vattnet, om man säger. Ja, det gör vi. All right, det får räcka för idag. Tusen tack Öystein, tack publiken. Fantastiskt. Tack. Jag ser för att vi är glada för det. Och vi hoppas att kunna återkomma regelbundet med någon form av ny information. Och hoppas att det kanske är en trevliga nyheter någon gång. Ja, exakt. Vad kul det vore att berätta något sånt. Att nu har liksom allt vänt och de tar varandra i handen här och allihopa. Va? Och Zelensky är skjuten. Va? Och tänk vad mycket positiva nyheter som skulle kunna dyka upp. Ja, vi får hoppas på det. Ja. Vi säger så då. Tack för idag, Justen. Tack. Hej.